Och att dans är ett riktigt lyckopiller, det får vi ju lite bevis på det där. Erik Fernholm, lyckoforskare. Precis. Ja, välkommen hit. Tack, ja. Tack. Du, hur kom det sig att du började intressera dig för det här med lycka? Jag tror att jag har, hela mitt liv så har jag intresserat mig för frågan varför. Och jag bedriver ingen forskning själv, men jag har nördat in mig i den här forskningen om varför vi mår bra. Vilka 10% är det som har de bästa relationerna, lever på något sätt ett fullt liv. Inte bara att man är lycklig i stunden, utan att man liksom lever ett rikt liv på många olika sätt. Det kanske är generellt det där, men vad är det som gör oss lyckliga? Har du sett? Ja, det är ett jätteintressant ämne att liksom djupdyka in i, och det man ser är att generellt sett så vet folk inte riktigt själva vad som kanske gör dem lyckligast. Men det finns generella teman. Två väldigt viktiga är att man känner att man gör nytta, oftast i jobbet. Och det andra är att man har närhet, alltså goda relationer, vänskap, sådana här saker. Att man känner att man är behövd. Ja, ja. Exakt, exakt. Men är det viktigt att vara lycklig hela tiden? Går det? Nej, absolut inte. Och det är inte det som man ser hos de här 10% som mår bäst. Mm. De har ju lika mycket dalar som alla andra. Det börjar att de hanterar dem på ett bättre sätt. Och de hanterar den pressen kring att man borde vara så himla lycklig. Man ska vara perfekt förälder, man ska ha ett perfekt Instagramkonto och göra karriär. Så de har en förmåga att hantera det moderna livets utmaningar på ett rätt bra sätt. Du pratar om de här 10%. Finns det liksom en grupp som är... Vad är det de har som gör att de är... kan njuta av livet på ett annat sätt? En av grejerna som är gemensamt för de här 10% som anser sig själva vara ganska lyckliga eller väldigt lyckliga är just att de har väldigt goda relationer. Och gemensamma nämnaren i de relationerna är förvånansvärt nog faktiskt inte att man nödvändigtvis är självständig, oberoende och stark, utan snarare att man kan ta ansvar för sitt eget välmående, men att man vågar vara öppen och till och med lite sårbar. Jag kan bara tänka mig att det måste ju ändå börja med en själv, att det måste börja inifrån. Ja. Om man inte är lycklig och bra här inne så kan man ju aldrig bli lycklig här utanför. Nej, precis. Absolut. Och de som är rikast i världen är nödvändigtvis inte lyckligast i världen. Verkligen inte. Kanske snarare tvärtom. Exakt. Men vår reporter Mia, som vi precis såg dansa, hon gav sig ut på stan för att fråga folk: vad är det som gör dig lycklig? Vad är lycka för dig? Och må bra i vardagen. Solen. Antingen är man ju lycklig i stunden. Det är en sorts lycka. Kanske när man liksom... Just det här med endorfiner och allt sånt. och sen så kanske det finns en lite mer utdragen lycka. Om man mår bra under en liksom period av sitt liv. Det är när de är glada så är jag glad. Det är så, va? Ja, absolut. Lycka för mig är min familj. Det är mina vänner. Det är mitt välmående. Mina nära och käras välmående. Så länge allt är bra så mår väl jag bra. Jag bryr mig väldigt mycket om andra, så när de är glada är jag glad. Läsa en bra bok. Så ni är på väg till bokrean kanske? Ja, det kan vi säga. Jag ska gå och handla. Blir man lycklig av att handla? Nej, inte det minsta. Nej. Inte ens för ett kort ögonblick. Det är du säker på? Ja, i alla fall. Ja, det är jag säker på. Lycka är när jag får vara med personer jag tycker om. Meditera gör mig väldigt, väldigt lycklig. Vill du ta en dejt med mig? Ja, men det är klart. Vi ska gå och ta en fika, du och jag. Vi gör det, kom. Ja, och där blir Mia lycklig också. En dejt kan också göra en lycklig, eller hur? Reagerar du på något speciellt i det här inslaget? Killen som sa meditation. Och det visar forskningen. Man blir lyckligare av att liksom meditera. Förr kallar man det för att bara ta det lite lugnt. Idag behöver vi liksom döpa om det och kalla det för meditation. Eller bara landa i sig själv. Liksom. Ta sig tid och landa i sig själv. Komma i kontakt med sig själv. Precis. Gör sin egen lyckoforskning och känna efter. Vad är det som egentligen är viktigt för mig i livet? Vad mår jag bra utav? Mm. Det är väldigt lätt att man hamnar i det här bruset i livet och det gasar på hela tiden. Men att bara komma tillbaka till det verkar vara en gemensam nämnare. Har du förändrat något sen du började liksom nörda in på lycka? Ja, försökt bli mer sårbar i mina relationer. Jag var verkligen någon som tänkte så här: sårbarhet är inte för mig. Det där är väldigt främmande. Så här, absolut inte. Men tränat på det, tränat att få andra att kanske känna sig mer behövda i mitt liv. För det är de som spelar absolut mest roll. Så den insikten har träffat mig rätt hårt. Testat på att meditera och såna här saker också. Ja.
Men du håller med mig om att bygga upp en bra relation med sig själv är en bra grund för lycka, eller? Ja, absolut. Det är absolut. Där inne det börjar. Absolut. För en själv och sen vidare till alla som är föräldrar. Liksom barnen gör ju som vuxna gör, inte som man säger. Jättebra. Tack snälla. Tack. Vi har lagt upp lite av dina lyckotips.